och dansa runt. Väldigt bra, men vi går tillbaka till de stora ringarna. Jag tyckte att det var lite roligt med det här i andra versen där, så tar jag dig i fram. Det är alldeles för... Så vi tar ett litet stopp där så vi hinner få tag i den andra kramen. Har vi ringarna klara, de stora? Det blir pojkarnas största nöje nu. Ja, ja. Hur är det med ringarna där i nummer 3? Och ni kommer ihåg vilken skulle gå till. För pojkarnas största nöje är värd att få en mässigt. Pojkarnas största nöje. Och sen ska vi gruppera oss i de här små grupperna. Så räcker jag dig handen, så tar jag dig i hand, kära vän. Och dansar med varje kväll. Handen ner. Så räcker jag dig. Då tar jag dig i fram, kära vän. Och dansa med dig varje kväll. Det skadar inte dig. Vad vackert att få kramas också. Tar vi stora ringarna igen. Håll ihop. Ut med händerna åt båda håll så att det slutna fina ringar. Små fåglarna i skogen i det ur. Ska vi sjunga om. Men först fina vingar. Fåglarna de flyger ju med vingarna så här. Och sen ska vi dansa med någon partner eller partner. Det blir de här grupperna vi hade nyss. Men vi tar första versen och så stannar vi där. Och vi får släppa händerna också. Och vända oss efter varandra som när vi gjorde små grodorna. För vi ska ha vingarna, det är armarna. De ska vara lediga och flaxa när vi går framåt. Eller springer. Ja. Fåglarna i skogen vill sjunga morgon. En gång till. Och så stannar vi där. Nu hittar ni de här parten eller parterna ni hade. Vi ser det. Har ni hittat? Nu stannar det musikanterna och sångarna, men det gör de inte sen. Då gäller det att vara snabb och hitta de här grupperna. Och så kommer att du och jag inte skulle vara. Och så hötte vi ha ha ha. Glömma till med handen. Och sparkar. Och jag inte skulle vara. Och så hötte vi ha ha ha. Och så kan vi gå. Vi tar det här sista andra delen en gång till. Så håll ihop de här små ringarna vi hade. Och så är det lite sådär på stället, så vet vi dansar innan. Att du och jag min vän skulle vara. Och så hämtar vi med handen. Och snurrar runt på stället. Och sparkar. Du och jag min vän skulle vara. Och är det dags att fötta igen. Så kan det gå. Bra, vi tar en gång till och ställer upp. Efter varandra så vi kan flaxa med vingarna. Ringarna håller inte i hand utan springer efter varandra. Så, vad bra! Så! Denna gången stannar vi inte utan vi går direkt på det här. Dansen och hötter med höger hand och hötter med vänster. Och sen kan vi snurra om vi hinner. Och sen är det sparka igen. Ja, vi prövar! Fåglarna i skogen, vi sjunger. Tacksam med armarna! Fåglarna i skogen, vi sjunger. Fina ringar. Här är en ring som har gått sönder, men det går att
Finland kallar vi det för. Så. Prästen och grannen, vi ska börja med grannen från Kråka innan vi kommer till prästgården. Och då springer vi, det håller vi ut hela tiden. Och så ska vi ramla framåt första gången allihopa. Andra gången ramlar vi bakåt med några steg. För att slutligen hamna i diket framåt.